visar vi det sista programmet i tv-serien Beredskapstid som handlar om Sverige under andra världskriget. Programmet handlar om civilt och militärt liv, om kurirer och motståndsmän i Dalsland vid gränsen mot Norge. Regeringen har vidtagit alla anstalter för vakthållning och skydd som nu kan anses påkallade. Vår beredskap är god. Pappa, han låg ju inkallad vid Persetjärn. Det är inte så långt från norska gränsen. Nej, det är inte så långt. Och han var kock där förresten. Och på helgerna så kom han ju hem och hade permission. Och vi hade ju såna här mörkläggningsgardiner för fönster och så där. Och vi fick ju inte tända ljuset förrän mamma hade dratt ner då. För. Och hur det var så, kvällen blev det och vi gick och la oss. Och vi hade somnat och rätt vad det var så vaknade vi. Pappa, han skriker, de skjuter. Det är krig, skrek han. Och det blev ett himla liv och vi undrar vad det här var. En sån där 5-literskagge, hushållsdricka, hade exploderat. Så att han trodde det var krig. Ungefär så ligger alltså Mon. Och här var det liv och rörelse under kriget, det kan man knappast säga idag. Ja, Mon, det var ju en kärnpunkt och en knutpunkt på den tiden. Det var en stor järnvägsstation, det var tullen, det var passkontrollen, det var posten, och telegrafstation och affär och skola. Och det var det liv och rörelse. Och mer blir det ju då när militären kom dit. För huvudstyrkan av de militärer som låg förlagda här, de låg just i trakten av Mon. Vad var det för sorts militärer? Det var blandat. Det var både artilleri, det var kavalleri och det var infanteri. Och även till viss del pansar. Men i huvudsak så var det artilleri och infanteri. Hur många militärer fanns det här i Edstrakten under kriget? Vet du ungefär? Ja, de uppskattade det efter vad jag sedermera har fått hört att det är cirka 10 000 låg förlagda i Ed med omnejd. Då är från norska gränsen räknat Nössemark och i Ed. Avdelning framåt! Avdelning! Allt räknar på skötlapp. Jo, det var bra. Och Maj-Britt? Jag träffade benet igår. Han hade fått posten. Han däg hade gått och skaffat en liten. Asså? Asså? Sätt in stadierna. Thank you.
9 april kom nog som en ganska stor chock för de flesta här. Vid den tidpunkten så fanns alltså inte en endaste befästning? Icke någonting, absolut ingenting. Utan det var frågan om när man kom fram med finsk modell och bygga bråtar och enklaste slag till dess att det fanns mer material som stod till förfogande. Och här drog man verkligen igång. Och det dröjde ju inte mer än en vecka så hade man dock grupperat förband här uppe vid gränsen. Och sedan kom alltså befästningsskede. Och det gällde det att utnyttja allt vad som fanns på orten här i järnaffärer och överallt för att åstadkomma någonting. Och det gjorde man verkligen. Här satsade alltså entreprenadfirmer in och man jobbade för fullt i de stenbackarna som finns här. Så här, då drar ni tillbaka den som den är. Akta mynningen nu. Och så går han där. Och pjäsen igen! Pansarglasladdar! Först ska ettan anmäla klart. Jag var ute många gånger förstås. Ja. Jag låg i Uddevalla och var på regementet och skrev nya rullor. Ja. Men så blev jag kallad hem därifrån och upp till gränsen här. Och då skulle jag varit med på en expedition där uppe. Mm. Och det här kom med att jag kunde skriva förstås. Ja. och så vidare. Så var det bibliotekarie här? Ja, det var ju också. Det var bara jag som lånade, så det var bra med det. Du Ivan, du måste berätta om en alldeles speciell händelse. Ni hade under ett par veckor så hade ni en officerare som var så nervös, så nervös. Han gav ticken med mössa, han kastade mössa i luften. Och då skulle det varit ibland betyda så, ibland betyda så. Och så glömde han det från gång till gång. Nästa gång då kanske det inte betydde detsamma. Och då var det ju vi som för skäll. För det hade ingenting begripet. Ja. Skälet var alltså att han var rädd att tyskarna skulle höra om man pratade högt då? Ja, det var väl så kanske. Men... Det är en mil till gränsen, men man får vara försiktig. Ja, ja det var... Nu ser det varmt tillbaka igen. Det är mer av din stil, det är Karlsson. Ja. Det blir pappa snart, eller? Ja, det är snart. Tack. Vi hade fullt i militärer. Ja, ja. Förut så hade vi satt och spelat kort, för det var ju det de mest gjorde. Och gick där och drev. Vi gjorde ju inte någonting. Det var ju sånt. Jag tycker de gjorde rätt. Men det var ett tråkigt minne jag har utav det. Så var det jag cyklade in till Idohalda. Och då kom det en begravningsprocession. Det kom ett par kister. Vad var det som hade hänt då? Ja, det var någon granatolycka här nere. Det var militärer som hade omkommit då? Ja, det var militärer. Beredskapsgubbar. Ja. I tätorten Ed fanns under hela kriget många militärer. Officerarna höll till på turistortens hotell och pensionat. Och restaurangerna blev tidvis en sorts officersmässar. Och samhällets gator och vägar dominerade under vissa perioder soldater, militära fordon och hästar. I kristidsnämnden styrde skovaktare Karlsson genom ransoneringssystemet
med fast hand över vardagslivet. Han kallades under den tiden för Kristids Karlsson. Och så fick han heta livet ut. På kaféerna var det fullt med folk. På somrarna var Café Centrums gröna gräsmatta grå av militära uniformer. Vad tyckte folk här omkring om de här så kallade tysketågen? Det var inte populära. Absolut inte. Det började då i juni 1940 att gå här. Det hette vid första tiden att det var krigsskadade tyskar som skulle transporteras. Men sen så blev det permittenter. Rena trupptransporter och vapentransporter. Det var flyktingpolis under kriget. Ja. Hur många flyktingar rörde det sig om? Cirka 5000 passerade över som kom in hit till Ed. På då ifrån en linje räknade ifrån Värmland i norr till Bohuslän i söder. I huvudsak så var det ju norrmän. Jag jobbade hemma. Vi hade ju ett litet jordbruk och så jobbade jag på verkstaden. Mm. Ja, här uppe i Ormar. Så småningom så tyckte du alltså att det blev för besvärligt att bo i Norge? Ja, en tyckte ju liksom det att det var ju inte akkurat något så trevligt. Och jag såg ju hur tyskarna uppförde sig. En tyckte ju det var trevligt. Hur kom det sig att du tog beslutet att fly över gränsen till Sverige? Ja, det var egentligen rätt och slett det att jag misstänkte det. För vi blev förhört en gång. Mm. Ja, som min brorsa. Och det räckte. Då förstod jag det att de liksom hade öga på en. Var du aktiv motståndsman? Nej, inte så aktiv som kan säga det. Jag kan inte säga. Men jag förstod det att de hade fått öga på en dag och dag. Nej, jag vet ju inte när det hände. Så det då. Kommer du ihåg då när du skulle ge dig iväg? Ja, det kommer jag väldigt gott ihåg. För det var i februari månad i 43. Så det är så. Det kommer jag så gott ihåg. Mm. För jag kommer ihåg att jag gick över vid norska brötarna. Och så över till det svenska brötarna. Och jag kommer ihåg det att jag hade passerat gränsen. Och så gick jag upp på en kulle, där var en kulle vet du. Och då tänkte jag, är du säker på att du är i Sverige nu? Och fick jag lite, då blev jag liksom lite panik en stund. Men det gick ju bra, jag kom ihåg det. Och sen så var du i Sverige ett tag och så var du i Norge ett tag och så kom du tillbaka till Ed. Ja. Och nu har du din verkstad i samma hus som Café City. Ja, jag men. Och där dricker du kaffe nästan varje dag. Varenda dag. Ja. Ser det ut ungefär som kaféer gjorde på den tiden under kriget? Ja, det är ju det. Det är ingen skillnad på det. Det är liksom lite gammaldags och trevligt. Ja. Det är trevligt. Det är svårt att komma på ett sånt kafé. Är det någon särskild tid du går dit på dagen? Ja, som vid 9:30 på morgonen då är jag där. Alltså, då är du där varje dag? Varje dag. Ja. Så där kan du träffa mig. Ja, just det. och titta där på det stället. Och då kommer jag ihåg, han sa, tänk så fin Granqvist, den ska jag fråga dig, men du har inte fått ta till bil. Det var Johan borta. Ja, Johan. Det var Sido där, du har varit med. Ja, han var trevlig. Vad jag mest kommer ihåg när tyskarna gick in i Norge, det var strömmen av människor som liksom kom hit då. Jag vet, vi hade en släkting som bodde i Sarpsborg och var nygift och kom hem. Jag kommer ihåg och gråt och hade en liten väska med sig med kläder. Jag hade tvättat, jag fick ta kläder av streken. Så det var inte torr en gång, utan de fick ta med sig det. Nu fick Hallå, jag får inte utgå det. Rävmarken ligger 16 km norr om Ed. Med buss tog det en timme att åka den slingriga grusvägen.
Efter bussturen mötte man bland många sjöar och skogar i det vackra landskapet den lilla bondbyn knappt en mil från norska gränsen. I byn fanns på den tiden en handelsbod och en skola. Läraren var ju av och till ute i militärtjänst, men vikarier klarade lärartjänsten. Ibland kom släktingar från Ed och hälsade på. På platsen Strömmen låg ett vattenkraftverk som försörjdes av ett helt sjö- och älvsystem. Elverket sköttes av en föreståndare som bodde på platsen. De flesta hämtade sin försörjning från jorden och skogen och det fanns friska vatten att fiska i. I många hem fanns en väska packad under hela kriget om tysken skulle komma. Här på fältet fanns telefonväxeln. Signe skötte den tillsammans med övriga i familjen. Rämarken nummer 1 var Strömmens kraftstation. Rämarken nummer 5 var skolan. Rämarken nummer 7 var affären. Rämarken nummer 6 var Nålgården. Hur fick du reda på att tyskarna hade gått in i Norge? Jo, det fick vi höra i radion det på morgonen. Det var här inne ni satt då? Ja, det var det. Mina bröder som vi satt åt på morgonen. Och det blev, de sköv bort maten och det blev det andra att tänka på då. Var det en överraskning eller var det någonting ni trodde skulle inträffa? Det var väl alltid en överraskning det. Men så blev det så att du blev aktiv kurir, Harald. Hur började det? Försvarsstabens mannar kontaktade landsfiskalen Alfred Johansson i Id och bad honom undersöka om man kunde skaffa en eller två trovärdiga personer som kunde åta sig hemliga uppdrag i försvarsstabens tjänst uppe i Rämarken. Och landsfiskalen kontaktade Arne Molinder och han tillfrågade mig och min bror Algot. Det var Molinder som tillfrågade er? Ja. Han var gränspolis, patrullerade härifrån landsvägen och till gränsen, Odalsviken. Och vi lovade åta oss ett sådant uppdrag. Ja, så gick åren och 1944 så hände någonting särskilt, Harald. Då kom det ett gäng med norrmän som skulle vara skogsarbetare. De skulle bo i en stuga här nere. Och de var bestämt att när det friden kom så skulle ta hand om det polisiera i hallen. Allt detta var ju hemligt, hemligt. Visste inte folk i trakten här omkring om det här? Nej. Vi försökte ju dölja det. Och det bodde ju här och en del kurirer. Och det var ju väldigt svårt att hålla det hemligt. Mm. Grannar och så, för de hade ju inte rättigheter till att ha norskar heller. Mer eller parts i dygn eller så. Men det lyckades bra. Det gick bra. Vi kanske hade sina aningar men vi hörde aldrig någonting. Nej. Och sen så var landsfiskal Johansson gick. Han var ju införstådd. Han visste ju om det så det var ju inget. Vi gjorde ju inte något fel precis. Det var olagligt fast rätt i alla fall. Ja, ja det var det. Ingen tull och ingen polis skulle ha reda på någonting. Nej. Var det någon kurir som blev tagen någon gång av tull eller polis så låtsas de vara flyktingar och när de kom i förhör hos landsfiskal Alfred Johansson så visade det också en legitimation, då var det där med fri. Det hände någonting väldigt tragiskt en gång till. Kan du berätta om det? Ja, vi stod där ute och gjorde i ordning sin gevär och skulle iväg och gick gott upp. Dagen efter då så, Algot han följde dem till gränsen då, min bror, kom tillbaka han. Och dagen efter då fick jag telefon från Arne Molinder att jag skulle vara ner och möta en som var kvar, Bill hette han, som jag gick under det namnet då under kriget i alla fall. För de andra borta, de var borta. Jag hade hört skottlossning då, men de visste ju inte riktigt. Jag hade inte sett någonting, men de befarade ju det värsta då. Så jag gick ner och mötte honom då. Och då sa han det att han mistat två man, sa han, men det är ju krig. Så var han helt slut och så han ville in och sova på lite mat.
Rämarken nummer 13 var luftbevakningen. Rämarken nummer 16 var Rökullehögen. Där bodde Molinder. Detta var alltså ett jordbruk. Ni hade åkrar, ni hade djur också. Ja, vi hade 4-5 kor och häst. Mm. Ja. Men ingen väg fanns härifrån och ner till Rämarken? Ja, det var ju, vi får kalla det för en körväg. För min bror, han körde ju där. Med kärra och med vagn ibland. Det hade mycket bredare och mycket som man körde när vi höll på att bygga. Mm. Vet du hur det kom sig att han blev gränspolis? Ja, det vet jag inte riktigt precis. Men han fick väl en order på något sätt. Det skulle komma flygplan från England hit upp till Rökullehögen. Och i fallskärm släppa ner utrustning till Rämarksgruppen. Och det kom 2 officerare från försvarsstaben också och vi vandrade hit till Rökullehögen. Det var ingen bilväg då på den tiden utan vi gick en dålig utfartsväg som fanns då. Hur många var ni? Ja, vi var väl en 10-12 man. Det var månsken och väldigt fint den natten. Flygplanen skulle komma, det var visst om i förväg alltså när den mällingen kom så skulle flygplanen inträffa här någon gång mellan klockan 22.00 och 01.00. Däremellan. Och när vi hade varit här in cirka en timmars tid såg vi i väster tyska luftvärns spårljus. Vad hände då? Ja, det kom ju ner här i fallskärm då. Montagner, det var väl vapen och nederlandat också. Var inte det farligt då? Det kommer dråsande ner såna här tunga saker. Ja, det kunde ju vara. Ja, vi var ju inte så nere i alla fall, men det var ju de som stod på marken och bildade kedja. Det var ju värre. Hände det någonting? Det höll på att gå galet. Det var 3 fallskärmar som inte utvecklade sig och dessa container ramlade som en blixt ner. En utav dem var ett par meter från en utav de våra. Men det gick lyckligt och väl. Det var tunga doningar det där? Ja, det var rätt så tunga. Den norska gängen... Gruppen tog i hand om det, sorterade och gjorde renvapna och såg att allting fungerade. Och fick lov att använda Rämarkens skytteförenings skjutbana för att provskjuta dem. Och det small lite då extra mycket, men jag var ofta där och tränade på den tiden så det var väl inte så stor uppmärksamhet kanske det gjorde. Det här gick helt i tysthet och ingen hade reda på någonting. Det fungerade som vi önskade. Vi gick alltså Arnold Molinder, men här gick också kurirerna. Kurirerna hade också detta som en uppehållsort under deras färd över ifrån Sverige till Norge och ifrån Norge tillbaka till Sverige. Det är egentligen en liten backkur som gränspolisen hade. Det ser man, det är bara några få meter över till gränslinjen. Det är en bäck som skiljer där, Sverige från Norge. Och så såg han på ansiktet mitt att jag hade genomskutat honom, att han var tysker. Och då var det tryckade revolvern, hände hoch. Och då förstår du, då strack jag henne så höjt upp som jag kunde för att Persson som satt i, eller var i stugan där, ja, bak mig, här, att han skulle se det och kunde ge besked till Molinder när han kom. Om, att nu är det fara och färdiga. Ja, jaha, med henne i världen gick vi in. Och så kom de där 2 andra tyskarna. Och så in i stugan. Och så var det då fullt förhör och sånt nå. Och jag hade mina papper klar för jag var liksom utskrivet som skogsarbeider. Och sa ja, som det är utmärkt för mina 2 folk, de ska bli här uppe. Ja, ja. Och därmed så gick vi då och la oss. Och så var det nog klockan var väl 5 om morgon tänker jag. Och jag såg ut och tog mig ett par byxor utanpå pyjamasbyxorna, men inte något över. Då spurte jag om att gå på trappen för att slå läns som vi ser. Och mitt, ja, och, jo det fick jag göra, jag såg gevärna hade jag lagt på gulvet. Så hoppade jag till. Och
stien direkt in till Molindi. Men att den besköt öppna det anade jag inte. Jag var ju rädd som bara rackaren. Det tycker jag har sett, men... Ja, jag beror inte Gunnar. Ja, ja, ja. Så vi var ju och träffade Molinde då. Vi gjorde det, ja. På nätet ja. Där inne i Lula kyrka. Ja, det gjorde vi väl. Och så var jag på ett milåg möte hos Molinde en natt. Ja. Och så efter en tur till Stockholm så overnattet jag och hos Molinde två gånger då, både på bortreise och fremreise. Ja, visst. Om det hade funnits flera sådana här. Ja, han var ju inte nog in helt, gjorde han. Ja. Så han var rejäl. Ja. Vi är särskilt välkommen vid att få rikta till våra vänner ifrån Norge. Skulle man utan officiell tillåtelse ta sig från det ena landet till det andra, måtte man gå utenom veier. Da var skogen på begge sider av grensen god å ha. Kurertrafikken mellom Sverige og Norge var livsviktig for motstandsarbeidet i Norge og for forbindelsen mellom hjemmestyrkene og de lovlige norske myndigheter i Stockholm og i England. Ikke minst i de trakter hvor vi er samlet i dag, var det jevnlig trafikk av kurerer til og fra Norge. Ja, jeg har skal fortalt historien da. En grøten går sånn. Ja. Men du vil ikke om. Og så var de skulle ha tak i de der, altså de her høyere offiserne. Og de var sånne arrogante, ordentlig sånne jævler. Da så skulle vi spise. Da hadde kokt kaffe og greier sånn, så det var kaldt ut, så smøret det var hardt, vet du. Og bedre om de var fortvilet, han skulle liksom servere, vet du, så tar han smøret med nevene og bare klinet på. Og da hadde en sånn pølse, sånn, bare til å være en.